Tjena Max Nyman och välkommen till ett nytt Scrap Mechanic avsnitt. Det här är lite specialavsnitt för att jag och Toffe här har suttit och byggt en skitfin startplattform som inte fungerar jättebra i början, så det finns flera startplattformar här bakom som vi gjorde innan. Men i alla fall, vi ska i alla fall show off den här grymma jävla startmaskinen. Så, för det första, det är en skitmycket snyggare design. Vi har väldigt mycket bättre. Väldigt, väldigt mycket bättre. Vi har ett mätsystem i hörnet här. Vi har liksom mittenpunkten utmarkerad. Och det ser bara generellt mycket snyggare ut. Men det har också lite switches på sig. Så de här switcherna kan ju du berätta vad de gör. Ja, vi kan ju börja med den lite basic då. Som sagt, här har vi då en mätpinne. För att då höjden, vi kan ju då bestämma att vi får inte gå över den höjden som vi brukar göra. Ja. Så där har vi då en höjdmätare. Men man kan ju göra så här. Så kan vi justera höjden beroende på vilket projekt vi ska göra. Exakt. Så den kan man ju höja och sänka då. Vi har även en sån här funktion att om man inte riktigt är säker på vart höjden är i mitten till exempel, så kan man klicka på den här rackaren så kommer höjdmätaren ut i centrum och tänder en liten lampa. Exakt. Den lampan, den tänds också under tiden man klickar på den. Jajamän. Så jävla bra. Men det här är faktiskt den minsta jävla funktionen av det här. Vi har jobbat så fan här bak med switchar och connectors. Man ser till och med så här, liksom gates och grejer som är kvar. Och det är jävla massa här. Ni kanske märkte att det fanns någonting på sidan här. Det här är faktiskt mållinjen. Fast ni kanske undrar vad fan gör den vid start? Så vi har byggt ett system som gör att hela mållinjen fälls ut ur själva startplattformen. Så när man klickar på den här knappen, då fälls hela målet ut. Så det här kommer gå jävligt snabbt, så blinkar inte nu. Så nu kör vi. Klara, färdiga, kör! Yay! Här fälls den ut. Men eftersom den gungar så mycket så hamnar de här lite off-sync här. Så vi har gjort en liten så här, en big sexy hook liksom, som är här. Som alldeles strax kommer åka ut och föra de här samman. Så här kommer den. Och allt är helt automatiskt. Jag klickar inte på några knapp nu liksom. Så den tar tag i den här som en liten hook och drar dem samman. Det är så jävla snyggt. Det är så sjukt bra här. Så nu har vi fått hela liksom mållinjen här. Helt av ingenting. Och nu ska vi öka din också. Jag vill se det igen. Ja, vi måste komma ut den. Jag måste stå här borta nu den gången. Så jag ska stå i linje med den här linjen. Okej, okay, hur långt bort är din? Den är här. Okej. Okay. Där. Okej, okay, då skickar vi ut den. Ja. Oh! Här kommer den. Hocken. Jag har inte ens tänkt på det. Alltså det är värsta så här, grymma systemet för att få de här pinnarna, mållinjen, att ligga på samma rad också. Ja, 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 visst. Det var ju värsta systemet vi satt och forskade in jättelänge också. Här kommer hooken. Den är så snygg. Den är så simpel och så effektiv liksom. Den drar ju nytta. Nej! Nej! Va? Va? Nej! Det har inte failat en enda gång. Nej! What the fuck? Ah, ja, vi testar då. Jag fäller ihop den igen. Åh, oh, nej, då har det ska sprängas där ju. Okej. Okay. Oh, okay. Fäller upp den igen. Den failade inte! Yes! Yes! Okej, okay, okej. Okay. Har timern gått ur? Jag vet inte, jag ska kolla timern. Vänta, vänta. Timern är på 8 sekunder och den där är på det där. Vi kan köra en liten safety-mekanism här. Så, nu är det garanterat att den fungerar. Den väntar lite längre. Ja, okej, okay, då kör vi. Ja, kör igång! Pjoing! Så jävla snyggt det är! Jag älskar det! Och efter vi hade byggt hela det här systemet så kom vi på att vi hade inte ett enda förslag som utnyttjar en start- och mållinje. Så vi kom på ett eget förslag. Så vi kommer ha ett eget förslag den gången. Ja, nu ska den vänta lite extra där så den hinner glida en liten extra bit. Och sen hooka fast. Kom igen då. Come on. Kom igen då. Där måste den hooka. Ja, där hookar den. Gött. Så jävla gött system. Ja, hela automatiskt. Det är helt sjukt. Okej, okay. Så vårt mål idag, det är att vi hade tänkt att bygga motorcyklar. I princip, tvåhjulingar.
Det måste vara två hjul. Du kan arrangera dem exakt hur du vill. Men det måste vara två hjul. Och du får bara ha hjulen i backen. Det får inte vara någonting annat. Du får inte ha stödhjul eller någonting sånt här. Och du får inte ha själva, alltså bara planken i marken som stödjer heller. Utan du måste använda två hjul är det enda som måste vara i backen. Du får använda thrusters, men inte för att komma fram, bara för att balansera. Du får inte använda en gyrobug. Nej, exakt. Det finns en gyrobug som håller den helt stadig hela tiden. Den får vi inte använda. Och sensorer. Sensorer får vi inte heller använda. Nej. Så vi får inte göra att den automatiskt kollar ifall den faller. Det måste vara en manuell process. Exakt. Och hjulen måste vara i backen hela tiden. Ja, exakt. Det får inte flyga på något sätt. Nej, exakt. Så den får inte vara, det får inte vara en flygmaskin heller. Men det tar ju ut sig själv lite också eftersom du utfärmar thrusters för att ta sig fram. Nej, men du kan ju använda thrusters för att ta dig upp. Fast då kan du ändå köra fram. Nej, det är sant. Det är okej, okay, men det är alla regna. Vi har den här, ja, vi kan ju köra den här stora plattan då, som byggplattform. Ja. Det är ytan vi har på oss. Och där ytan går hela vägen ut till det vitgråa. Så man kan bygga på det vitgråa. Yes. Och höjden kommer ju vara vad den är just nu. Så, yeah. Jag ska ta och hitta klockan på min telefon här. Klara, färdiga, kör. Ja, yeah. Byggfas. Okej, okay. Hur fan ska man göra nu då? Ja, ni kan sätta liften precis i mitten där. Fan vad grymt. Ja, så jävla skönt. Det kommer vara lite svårare att koppla med kablar och ja, skoja inte. Shit alltså. Det är så jävla mycket kablar runt på grund. Okej, okay. Min motorcykel var så jävla gjord av betong. Betong? Har du? Mm. Nej, alltså det, nu när det här projektet, eller den här challengen kom så plötsligt på, så har jag inte riktigt klurat ut hur jag ska lösa det. Mm. Där. Det ska vi nog kunna fixa. Nej. Nej. Nej, alltså jag hoppas ju att du inte löser det. Ja, det är klart du gör. För det hade varit jävligt gutt om du bara inte löste det liksom för en gångs skull. Någon jävla gång skulle du inte lösa det liksom. Jag har inte riktigt en lösning heller, men jag hoppas att det kommer fungera. Det lät som att du hade allting under kontroll, bara den här gången kommer du få stryk och sen bara... Fast jag har ingen lösning heller. Nej, jag har ingen riktig lösning heller. Shit, jag måste bygga min mycket längre. Det här går inte. Åh, jag har så mörkt i min lilla stuga här. Jag tror jag sätter ut lampan. Ja, just det. Jag måste också göra det. Ut med lampjäveln. Åh, vad ljus det är. Ja, vad skönt det blev. Det är ingenting mer. Okej, här i mitten ska vi ha ett jävla säte, jävel. Jävlar vad stor säte var. Det får inte ens plats på min. Crap. Det måste göra att jag måste ha mer betong. Jag kanske också ska mäta ut mitt säte förresten. Jävlar vad stort det sätet var. Jag har glömt av hur stora säten är. Alltså, okej, okay, det blir ingen jättesnygg motorcykel det här, men ja, whatever. Alltså för mig är det liksom, jag har inte plats med motor bara för att den är två i bredd och min... Oh. Man får, ja just det är bara två hjul. Men har man så... Jag kan få en bättre idé alltså. Ja, jag ska fan köra en bättre idé. Den löser nog mitt problem och så. Alltså det är mycket kablar och skit alltså. Ja. Det är bra. Jag tror jag kan lösa det här utan thrusters. Oh, det hade varit ännu mer. Det är riktigt high tech. Ja, fast jag tänker inte testa att ha utan thrusters. Så. Och den här borde gå ut ett steg till så. Det är det jävla sätet förstås. Ja, du alltså. Så där kanske. Det här ser ju faktiskt ut som motorcykel. Ja, det gör inte mitt kan jag säga. Jag går bara på funktion här nu.
Så där kanske. Ja, fy fan, så det ser ut. Får man bygga saker på hjulen? Ja, alltså inte som stödhjul. Nej, men alltså om du har bara block som bara sitter på hjulen så kan de blocken göra hjulet tjockare. Ja, nej. Nej. Ja, du visste att du skulle förlora med det där för att ändra jävligt. Nej, men vadå? Då blir det som att du har ett jättestort hjul så att det är så brett så att du aldrig kan tippa typ. Ja, exakt. Det var exakt det jag tänkte. Ja, det är inte okej. Jag vet inte hur snabb den ska vara liksom. Nej, ingen aning heller. Lift, den måste fan vara. Alltså, oj. Varför har alltid kvar så här guidebok? Alltså, det är så mycket kablar. Fast däremot, så fort du tar en kabel från din motorcykel så släpper den ju allting annat. Ja, just det. Så det är ganska, det är helt okej. Okej, nu måste vi ha thrusters också. De här måste ju vara fina. Så. Åh! Den står ju för fan själv! Står din själv? Ja! Ja, det gör min med. Hur i helvete går det här till? Ja. Det här är också en sån som jag tror kan funka på första försöket. Mm. Kanske. Jag tror också min kan. Det beror på om jag har rätt i att den kan hålla upp sig själv helt. Utan thrusters. Mm. Ja, det är 4 minuter kvar. Gött, då kan jag tweaka lite här. Det där sätet är fan inte i mitten, nej. Så det måste vara ett sånt här säte. Crap, och det sitter ju inte rätt heller. Nej, vi kör dubbla säten. Det måste typ vara en mini tyngd här. Tre. Nej, jag vill inte ens åka. Fan, koppla in motorn. Fan. Alltså, ja. Why not? Nu fan ska vi få in thrusters på något sätt. Ja, du. Why not? Why the hell not? Nej, jag känner mig ganska säker. Fan. Du ska alltid känna dig säker när jag är osäker. Me like. Det är så jävla elakt. Är det elakt? Ja. Ja. Det brukar vara typ... Oj, nej, nu ramlar det. Va? Kan färg... Är det viktig färgen? Nej. Verkar typ så. Nej, okej, det var bara en liten flå. Så mycket kavlar, jag kan inte se ett piss. Nej. Kanske inte var så smart det där ändå. Nej. Men det var jävligt kul. Oj, alltså de här. De här thrusterna är så nära marken att jag kommer inte ens ha plats att trilla. Jag kommer nudda marken innan jag trillar. Då blir jag diskvalificerad, så det är fan värt. Ja. Får du inte göra. Åh,
Oj, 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 vad fin den blir. Jag är så säker på mitt bygge här, så jag har till och med tid att pimpa den. Ja, det är en minut kvar. Jag är så osäker på mitt bygge så att jag känner att jag kommer fram favorit. Däremot så kommer jag inte vinna pris i snyggaste design, det kan jag ju säga. Behöver en switch. Behöver två switcher. Ja, fan, hoppa upp på den. Vilken motor är det som inte har den? Oh wait. Den först, den sen. Yeah! Ja, ah, okej. Okay. Jag är nog klar och det är 12 sekunder kvar. Åh! Oh, måste pimpa. Åh, oh, din är ju skitsnygg ju! Ja, det ser ut som Harley Davidson. Ja, nu är den klar. Yeah! Nu är det dags för testfasen. Okej. Okay. Okej, okay, du är säker på din? Jag är säker på min. Ja, du kan hoppa in i andra sätet. Åh, oh, jag måste ha motbalans. Ja, okej. Okay, då okay. Kör vi. Åh, oh. Oh, det känns som att det lite snett ju. Jag tänker köra långsamt för det här är fan inte... Det måste hålla med våra händer på knapparna. Okej. Okay. Åh, oh, den verkar ju funka klockrent ju. Åh! Oh. Nej! Jo då! Åh nej! Yeah! Det hade kunnat rätta till sig också, värsta bra. Men den klarar sig. Ah! Då har jag lite press på mig nu. Ja, nu måste du klara det. Min Harley Davidson fungerar. Ah! Okej, okay, jag kör mera japanskt, ja. Det är lite mer... Fan, det är här! Jag kommer ju välta så in i helvete! Alltså, har du två säten? Nej, det är bara ett säte. Så du får sitta bredvid och njuta av åkturen. Åkturen. Okej. Okay. Det där kommer vi välta. Jag välter direkt! Fan också! Ah, ja. Yes, jag vann den! Och du var så säker! Jag måste testa en gång till bara för att se om det går. Du kan inte ha alltså, gummi eller så här, större dämpare när du ska hålla balansen. Aj, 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 aj. Oh! Yes! Ja, du hade kunnat klara det. Ja. Oh, men du klarade inte på det försöket som gildes. Nej, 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 nej. Fan också. Och jag började inte ens ha mina thrusters. Men hur kunde din vara så jäkla stabil? Jag la all tyngd så långt ner som möjligt. Ja, men det testar jag också ju. Det är därför jag har de där klumparna under. Ja, men du har ju stötdämpare och du har de små hjulen. Det är svårare att vara på de små hjulen. Ja, för de stora hjulen har ju en större yta att stå på. Ja, det är sant. Din är ju grymt stabil. Alltså, jag ska testa bara att köra alltså, rakt. Ja, det här har varit hur lätt som helst. Bara köra rakt. Nej. Den har inte en tendens att tippa ju. Nej. Och jag har ju suttit allting helt jämnt. Så att det inte ska... Åh, jag glömde ett block där nu. Så där bak vid hjulet. Det hade varit det enda tendensen som gör att du skulle kunna tippa. Eller med en backa och åka tillbaka. Inte nog att du vinner, du ska showa också. Nej, hej då. Jag åker snabbare lite där. Nej, du springer faktiskt sälja snabbt. Min står ju också, men inte... Gör inte alls. Hörru du. Ja, du hade sett ting där. Dina thrusters är ju helt åt sidan. Du måste ha lite leeway i alla fall. Ja, det hade nog hjälpt dig också. Ja, det är mitt. Och jag har till och med fusklackat under här. Det skulle du inte se ju. Det är fusklackat. Fan, blir du helt lack eller?
Ja, ja. Ah, grattis. Ja, tack så mycket. Och tack så mycket till alla som har kollat. Tack så mycket Toffe som var med. Och om ni gillar det här avsnittet så tumma gärna upp det. Om ni inte gillar det, tumma gärna ner det. Och så hörs vi nästa gång. Ha det så himla bra. Hej då. Hej